Vi på The Cloud People utgår ifrån fyra saker. Fokus, fair, future och fun. Det bästa med The Cloud People är människorna. Vi försöker ha kul när vi jobbar och jag tror våra kunder märker det. The Cloud People är ledande inom ServiceNow och Google Cloud i hela Norden. Vi automatiserar processer och lyfter våra kunders verksamheter genom innovativa lösningar. Och vi hjälper dig att hitta rätt kompetens till dina IT-projekt genom smart bemanning.